Väntar in bågarna, hittar Mattsson. Mattsson, det är ett bra avslut när han får dra in. Bra gjort mot Ejdsell. Och så är styrning! Han var i ramen. Lavois där framför mål. Två mot ett då för Tingsryd. Emil Forslund. Hans snabbhet för Tingsryd. Kommer Rommel. Och så kommer Ejdsell, men vilken räddning! Niklas Rubin. Wessner. Som styrs Valkve Olsen som försöker trycka in. Kommer en kvittering här? Ja, det är Berglind som försöker få tag i pucken. Nu kommer pucken in. Vilken räddning här av Kruse. Ja, vi pucken är Niklas Johansson. Väntar in Robin Olsson. Och vilken styrning. Emil Fors. Ejdsell. Lennström. Returen är lös. Valkve Olsen. Men Rubin, han står i 6-4 spel. Vinner tekningen Ejdsell. Och skottet som styrs. Var är pucken? Ja, det är inte kvitterat. Rubin har den där pucken någonstans. Och så blir det kalabalik framför kassen. Det heter Ejdsell. Bara lägger ner. Och så djupt ner. Den här pucken går i mål. Tingsryd vinner. 2-0. Ja, de reder ut det här på något sätt. Här har vi situationen där pucken stoppas och lyfts ner. Det är väl Enberg då som lägger in 2-0-pucken för Tingsryd, som trots den här